Hej, jag heter Oskar. Jag ser inget. Jag ska berätta för er hur det är att åka skidor. Oskar står på ett par slalomskidor i en snötäckt backe. Han har på sig hjälm och skidglasögon. Ovanpå vinterkläderna har han en reflexväst med texten synskadad på ryggen. Det är så här, jag ska visa lite hur man bromsar och svänger. Så nu börjar vi! Nu tänkte jag att jag ska visa lite hur man bromsar. Och det gör man genom att göra så här med skidorna. Då har man de spetsarna, skidspetsarna där fram, jättenära varandra. Och bak på skidan ska vara långt bort från varandra. Det kallas för glasstrut. Och nu ska jag visa hur man svänger. Då, när man åker så här, om man vill svänga höger, trycker man hårt ner den vänstra sidan. Det Oskar säger är att om du vill svänga höger trycker du hårt ner den vänstra skidan. Vill du svänga vänster trycker du hårt ner den högra skidan. Ja, jag ska visa ett exempel på att min skidlärare kan säga höger och vänster nu. Jag kan ju åka själv, men ni ska få se. Så nu ska jag visa. Och sen kommer jag... Ni får se när jag kör själv också. Ni kommer även få se när jag bromsar. Nu åker vi. Här åker Oskar efter skidläraren som guidar och ger honom instruktioner för när det är dags att svänga höger eller vänster. Oskar, då kör vi. Skidorna rakt ner. Bra, vi börjar glida. Bra. Vi svänger vänster. Bra, Oskar. Bra, höger. Bra. Bra. Vänster. Bra, det sprutar snö här. Bra där, snyggt. Svänger höger. Jag ser ju ingenting som sagt. Jag har ju en skidlärare som heter Henrik. Nu har jag ju åkt några år så jag har ju lärt mig lite hur man ska göra. Och därför kan jag åka själv och bara höra honom. Här åker Oskar genom att enbart följa skidlärarens röst. Skidläraren ger inga instruktioner under tiden. Ja. Då får ni se det nu. Då går det till så här då. Härligt, bra. Där sprutar det snö. Oj, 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 oj. Härligt, Oskar. Här kör vi. Jajamensan. Bra, Oskar. Jajamän. Snyggt. Bra. Här, ja. Här kör vi. Härligt. Bra. Fint. Bra. Här kör vi. Då får vi se den bästa stannningen. Bästa plogen. Snyggt. Stannade jättefort. Trots hög fart. Kommer high five här. Framför dig. Yay! Ja, det var det åket. Hoppas att ni gillade det. Ni kan, och man, när man är nybörjare kan man även hålla sin lärare i händerna. Det var den videon. Tack och hej, Oskar.